Det var min morfar som fick mig att börja springa. Jag var väl kanske 5-6 år. Då fick jag springa ett varv i parken i Söderfors där han bodde. Och det var kanske en kilometer. Och sen som pris fick man, om man klarade en viss tid, så fick man en pokal. Han höll nämligen på och sprang hela sitt liv. Han var väl 74 år när jag föddes. Så att, han blev inspirerad av OS 1912 och var liksom landslagslöpare på 1920- och 30-talet. Så att, det var löpning för hela slanten. Så att, ja, man blev väldigt inspirerad när man var liten där. Ja, alltså det har ju blivit löpning som livsstil kan man väl säga. Jag har ju liksom sprungit och tävlat och tränat och liksom aldrig lagt av egentligen. Jag höll ju på med friidrott först och så redan när jag var 11-12 sen så blev det liksom första löparvågen början av 80-talet där. Jag sprang ju millopp direkt när jag var 11 år kommer jag ihåg, och sen var det halvmaraton när jag var 14. Sen var man lite sur för att man inte fick springa maraton förrän man blev 18. Och sen så när jag blev 18 då, ja det dröjde nog, jag var 19 när jag sprang min första maraton i New York. Så att det var lite häftigt. Så förhållandet till löpning, det är ju liksom, ja, det är ju liksom allt det man pysslar med varje dag kan man säga. Det är en livsstil.